För Magnus Tholén. Hallå. Några i alla fall som inte var avskräckta av det stod förvaltning i titeln på presentationen. Vem är jag? Magnus Tholén heter jag. Jobbar som konsult, projektledare. Egentligen väldigt lite att göra med agil utveckling just nu. Många här skulle klassificera sig själv som agila evangelister på den här konferensen. Jag skulle snarast klassa mig själv som någon form av agil realist. Jag försöker lista ut hur fast jag passerar in mig själv som projektledare i någon form av agil värld och försöker anpassa mig till de processer och projektstyrningsmodeller som faktiskt finns idag. Jag har primärt jobbat i ganska stora organisationer också där det är ganska svårt att få det här att fungera helt enkelt. Jag har jobbat som projektledare sedan 2001, jobbat agilt hela tiden. Mitt första agila projekt var av en slump ett agilt RUP-projekt. Märkligt, men den visa människan från IBM sa att det viktigaste med RUP är att ha korta iterationer, alltid levererar exekverbar kod och att alla kompetenser är med från början. Så det passar ju ganska bra. Vad är ett projekt? Någonstans här vet jag inte riktigt om det ens går att säga att man kan driva agila projekt. Så jag börjar rota den här frågan så börjar jag först försöka rota efter vad är ett projekt då? Jag googlade och kom fram till en bunt olika teser i alla fall då. En projekt är en tillfällig aktivitet som genomförs för att nå ett klart definierat mål. Ett projekt är tydligt avgränsat resultat, färdig tidpunkt och kostnad. Redan här nu börjar man kanske förstå att det inte är så agilt i alla fall. Men det är så här man definierar ett projekt, traditionellt sett i alla fall. Ett projekt har en planering av tider och kostnader för mänskliga och materiella resurser. Projektets planering, genomförande och uppföljning leds av en projektledare. Och så finns det en temporär projektorganisation. Det är mycket där som inte andas så mycket agilitet i alla fall. Och det är här man vill driva och så vill man göra med sina projekt. Den här. Alla som har varit projektledare har sett den här. Någon form av mentor jag hade en gång sa att det här är det viktigaste du jobbar med som projektledare. Triangeln. Tid, kostnad, kvalitet. Aldrig fått det att fungera. Det går inte. Kvalitet, vem skippar den idag? Tid, kostnad, ja, det är väl kanske snart beroende av varandra. Mer än något annat. Det är inte så att jag väljer det ena eller det andra. Det funkar aldrig. Det här är den metod man ska driva och styra sina projekt. Bara det här liksom blev lite fel. Jämför med agilt då. Ja, manifestet är väl det närmaste du kanske kan komma någonstans. Att liksom, hur vill du driva projekt eller driva agil utveckling? Så där någonstans börjar för att försöka lista ut ja, hur kopplar jag ihop det här då? Individer och interaktioner framför processer och verktyg. Fungerande programvara framför omfattande dokumentation. Kundsamarbete framför kontraktsförhandling. Anpassning till förändring framför att följa en plan. Ja. Det finns saker här som inte direkt motsäger ett projekt. Det finns andra saker som definitivt gör det. Följa en plan. Det verkar vara det viktigaste när du driver ett projekt traditionellt. Så någonstans här, så hur gör jag för att förstå den här organisationen? För jag tycker om att jobba agilt. Jag har alltid tyckt att det är något som verkligen fungerar i verkligheten. Hur förmår jag den här organisationen att förstå att ni måste tänka om lite? Kan inte tänka på att driva era projekt precis som ni gör då. Någonstans där bör jag förstå att det kanske inte är så att vi ska prata om projekt. Det kanske finns andra former i organisationen som funkar bättre att driva agilt. Projektdefinitionen i sig då i verkligheten anser jag vara helt irrelevant. Jag tror inte att det går att använda någonstans längre. Jag tror det är bara att lägga ner. Det tror jag inte funkar alls då. Jag menar speciellt som att i många fall så en produkt den utvecklas på många olika sätt. Du har buggrättningar i någon form av förvaltning. Du har mindre förbättringar som kommer in från sidan. Du har stora projekt som någon annan chef någonstans har beslutat ska drivas helt parallellt med det här. Det finns inget sätt att styra det här på tid, kostnad, kvalitet. Det finns inte en chans. Den verkliga sättet att styra det här är ju de facto ganska ofta så som man driver agila projekt. Det är ju lite på tid och kostnad. Du bestämmer att teamet ska vara olika stort beroende på hur mycket du vill få ut av teamet. Hur mycket funktionalitet du vill ha. Det är ändå det viktigaste här. Det är ju mycket viktigare att styra på det. Styr på kostnad. Det ger tid. Det är mycket enklare så och mycket bättre än så. Och vad är det då som motsvarar det här bäst i en stor organisation då? Den här påsen pengar till teamet.
förvaltning. De flesta stora förvaltningar har en produkt som faktiskt existerar du ska förbättra. Där har du en förvaltning. En förvaltning får en påse pengar. Och utifrån den påsen får de leverera funktionalitet. Varför har man inte tänkt så? Det är väl lite här att förvaltning, det är ju inte så fint. Det är ju inget bra. Jag ska alltid starta ett nytt projekt. Ibland har det med till och med att man startat ett projekt som är kanske en tiondel så stora som den liksom kontinuerliga förvaltningen. Men det är projektet som är det fina. Och det är så man gör när en produkt ska bli bättre. Projekt i sig funkar nästan i min värld bara för nya produkter. Det är klart du kan driva ett projekt då. Framförallt blir det mycket tydligare hur du kan styra det projektet. För då kan du bara använda de mekanismer som funkar i projektstyrning. Du kan stänga av projektet. Du kan stänga ner det om inte du tycker att produkten är på väg att bli någonting bra. Det kan du inte göra med en produkt som redan är releasad och finns och existerar och som har kunder. Utan då är det i någon form av förvaltning. Så det viktigaste tror jag är liksom att slå ihop det. Det finns ingen anledning att ha olika processer för det här. Oftast har du dessutom redan en organisation i förvaltningen som på något sätt motsvarar en agil organisation. Du har en produktägare, oftast någon form av förvaltningsledare. Den har redan ett nätverk någonstans in i organisationen där de pratar med olika typer av kunder. Det är en perfekt proxy som någon form av product owner som kan verksamheten, som förstår vad som ska göras. Det som jag har stött på problem hittills med den här teorin är väl snarast oftast att förvaltningen är så pass... man har inte riktigt alla kompetenser där eftersom man oftast gör någon form av bara buggrättningar. Oftast behöver man sätta till lite mer resurser som täcker hela teamet och framförallt som är lite mer, utvecklingsbenägna. Det är ju liksom en dålig klang. Du får jobba i förvaltningen. Ja, tack för det. Ska sitta och rätta buggar 24/7. Men tittar man på, det fanns flera, till exempel det här, det som Henrik Nyberg sa igår, det här teknisk skuld, det är också bara en del av backloggen, släng in allting. I slut och grund och botten här, om man redan har en agil verksamhet som fungerar, så blir det här backloghantering. Projektets backlog här, förvaltningsbacklog här, teknisk skuld där, omvärldsbevakning här. Slå ihop allting till en backlog. Det är liksom det viktigaste du kan göra här. Du prioriterar den backloggen och det är egentligen ingen skillnad mot det du gör idag. Du väljer huruvida du behöver rätta kritiska buggar framför att ta fram ny funktionalitet. Att göra det i olika team är bara korkat. Det är fortfarande det teamet som vet och kan det bäst. Och framförallt så om det är en organisation som inte jobbar agilt så kan man faktiskt få en liten hjälp att pusha in det här. För det handlar bara om att sätta andra namn på de rollerna som redan finns idag. Och det är liksom det viktiga sättet att få det här att fungera om man nu vill göra en stor förändring av en produkt. Gör teamet större. Starta fler teams. Jobba med samma backlog, olika backlog. Det här kan du göra egentligen hur du vill. Det är en lite annan process då. Men själva essensen av vad jag vill komma fram till är det här att öka teamets storlek. Ha en backlog för en produkt. Oavsett om du pratar om projekt eller förvaltning. Sluta prata projekt och förvaltning. Prata om utveckling. Och fokusera på produkten. Det var det jag hade att säga idag.